Hur länge du slickar din näsa? Nio. Jag slickar min ögon. Chapp, chapp. Nu ska Milsen gå. Nu ska Milsen gå till verkstaden. Kom till verkstaden. Ta och drick lite. Det häller i fickan. Inte i det andra, utan fickan. Säger. Jag måste gå till tomteverkstaden. Jag måste slå in paket. Sen måste jag göra paket. Är ditt ätande? Yeah. Vi kommer. Och lägg där. Shut up, girl. Okej, till en plåga. Passa hela. Ja, kom igen nu, far.